hjältar här för våra små. Auditur och estetik, jacka så grå. Kalitus den kloka står ej stilla. Hej, det är jag som är Kalidus. Och jag tänkte på en sak. Framtiden, det är ju ni som är framtiden. Och jag tänkte att alla ska vara med och hjälpa till. Vet ni om? Den 21 november, då kommer det vara någonting på Stortorget i Halmstad som kallas för 1000 lykter. Jag tänker att ni ska ta med alla era kompisar och mamma och pappa och farmor och farfar och komma dit och titta när vi tänder alla lyktorna på kvällen. Ha det bra! Estetika skapar konst för skapar norm. Kalidus i visdom leder väg. Barnens rätt, vår plikt vi bär. Rädda världen, ta hand om djuren. Naturens sång vi hör i skogen. Planeten vår vi måste skydda. Barn av jorden, framtiden. Glöm inte nu, den 21 november på kvällen på Stora torg, då är det 1000 lykter. Kom dit!